Den är blandad. Hopp 1 large är sist på den. Fast man börjar med hopp 1. Ja, precis. Nu bygger de ut tvåan där. Hoppa! Hoppa! Oj, oj, oj! Stanna! Vänta nu, kör. Men de ska köra nu. Har de? Slalom, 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 slalom! Nej! Nej, jag vet inte. Men nu ska jag göra det här. Jättebra! Härligt, Sofie!